Kriget överskuggar allt just nu och naturligtvis blir alla frustrerade och arga. Jävla Putin liksom. Men de problem som fanns i Sverige innan kriget kvarstår tyvärr med grov organiserad brottslighet. Häromdagen var det en man i Lidköping som blev ihjälskjuten. Den som mördade honom råkade också skjuta in några kulor i ett gym och skada två helt oskyldiga människor som var tränade. Tyvärr är det inte det enda exemplet på att människor liksom råkar komma emellan. Vi har sett hur barn har sprängts, en kvinna som gick med sitt barn i famnen mördades av en kula. Vi har sett män som har råkat befinna sig på fel ställe och se ut som någon annan drabbas, dödas. Och tyvärr så är den socialdemokratiska regeringen särskilt när de är beroende av Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Inte att lita på. Man har gång på gång på gång gått ut och sagt att vi ska knäcka gängen. Nu säger Magdalena Andersson att hon ska vända på varje sten. Nu inför valet kommer det ju nästan varje dag pressmeddelanden om straffskärpningar, mer resurser till rättssamhället och så vidare. Men vi ska inte glömma bort att Socialdemokraterna har pushats framåt av oppositionen som alltid har velat gå längre, som pushat Socialdemokraterna framför sig, som bara motvilligt kommer nu och lägger fram de här förslagen. Och så ser det ut som att det är någonting de själva har hittat på. Jag var själv och tränade den här kvällen när två personer skadades av att kulor kom genom väggen på deras gym. Alltså jag kan inte fatta hur det skräcker. Du och jag förtjänar att leva i ett tryggt samhälle. Och för att vi ska göra det så kommer vi behöva politiker som är vakna och aktiva och agerar. Och inte bara gör det när de måste.